Vänta, inte än. Kan han höra oss? Ja. Jag filmar nu. Tjena allesammans. Hej, idag kör vi lite Minecraft Parkour. Och jag filmar med Hypercam 3 och det är ganska dåligt grafik. Men var är du? Och det kan lagga lite grann. Ja, jag kommer Robin. Jag ska först söka upp MC Origins. MC... Ja, men jag har det. Ja, där är den. Men... Jag måste uppdatera... Måste hitta den. Den, ja där är den. Ja, jag kommer in nu. Ja, jag är inne. Ja, nu, så. Var är jag? Du, jag är någonstans. Klicka på kompassen. Ja, jag har gjort det. Och så litar att det är en stövel. Ja, jag har gjort det. Alltså två guldstövlar, menar du? Mm. Ja, jag har gjort det. Kom du till parkour? Men vad fan, där är du. Alltså, måste du verkligen ha det där tjejskinne? Ja. Men det är ju easy parkour maps. Nästa video byter jag skin. Ska vi ta easy eller hard eller? Vi tar normal. Vad fan är normal då? Aha. Okej, vilken tar du? Jag ser inte det. Jag är där. Hej. Jag har... I'm Hitler. Vi tar... Librari 2, här längst ut. Den i mitten. Librari. Jag är där. Ja, jag med. Var är du? Gonna run. Ja, vad händer nu? Det är någon jävla... Ja, kom. Vi ska... Det här är en labyrint. Men vad fan också. Kom. Wow. Dog du? Nej. Nästan. Visst dör man om man ramlar i vattnet? Eller dör eller hur man fan ska säga. Var är du? Jag är bak. Wow. Okej. Okay. Jag dog. Eller hur fan man säger. Ja, jag hittade... Jag hittade en fackla. Jag dog igen. Wow, wow. Det här är lite klurigt. Wow. Tja. Kom. Vi måste kolla denna. Kolla. Okej. Okay. Nej, det var fel väg. Men vad fan. Okej, okay, jag har det startat ändå timmen. Eller. Hit. Ja, ja. I gonna follow you. Wow! Dog du? Eller ramlade du ner? Jag ramlade ner. Jag var fan inte beredd på det. Hoppa dit och sen hit. Hoppa dit. Sen hoppa dit. Alltså? Vi kollar denna väg. Vart då? Ja, detta är vidare. Vänta vidare. Vänta på mig. Jag ska bara fixa en grej. Ja. Jag hittade! Wow! Var gick du? Ja. Ja, men vad fan? Nej. Vad är denna? Ja! Ja, vi hittar. Jag klarade det. Ja, vad... Kom till normal igen. Vi möts här vid Lubari 2. Ja, vad fan? Jag har Guddes head. Vi möts här vid skylten. Vilken skylt? Den här Lubari-skylten. Lubari? Som ni var i nyss. Vi är bara i två. Ja, jag gick i fel rum. Ja. Ja, jag går dit. Ja. Ja, ska vi ta samma? Ska vi SpongeBob. SpongeBob, okej. Okay. Ja, jag är inne. Jag är också här. Vadå? Jag ser det inte. Kolla vad jag är för head. Ser du mig? Jag är här bakom. I don't see you. Jag kan inte se dig. Jag hoppar nu på den här. Nej. Det buggar. Server lagga. Lyfta inte. Ja, det buggar. Jag håller på att gå i vattnet. Ja, men nu. Ja. Jag ser det inte.
Ja, nu ser jag dig. Jag klarar den här. Det är jävligt rage. Den verkar ju vara lätt den här. Den är svår. Nej, jag ramlade. Ja, jag med. Jag måste fan ha F1. Vi ramlar typ samtidigt. Klicka F1 så är det skönare. F1, ja. Ah. Ja, ah, vad gjorde jag? Glömde hoppa. Jag här. Jag fick en checkpoint. Om man går på en checkpoint så kommer man dit. De har uppdaterat det. Ja, ja. Kolla, jag är här med checkpointen igen. Ja, ja, jag ser. Ja, jag kom till checkpoint. Jag klarade den här en gång. Den verkar fan inte svår. Hur mycket är det? Ja, fan. Jag ramla. Nej, nu var jag på väg tillbaka. Så fan. När du har klarat den ska du in på Water Rage. Men vad är det för... Water... Jag får Rage snart. Water Rage. Alltså, du behöver bara... Men vad fan? Min kille sprintar inte. Men vad? Jag skriver så här på Minecraft. Jag skriver på Skype. Eller på Minecraft. Men då måste jag trycka F1. Ja. Vad då? Ja, PK och jag är 49. Jag tryckte. Jag gjorde det. Var är du? Men jag är för fan här. Framför dig. Gå på den här då. Ja, okej. Okay. Gå på vattnet så säger jag dig. Ja, vad händer? Vad är det för någon vatten? Åker man upp eller vad ska man göra? Man ska kolla sidan sen. Aha. Jag ser dig nu. Okej, okay, vad bra. Man kan rulla lite på vattnet. Det är skönt. Men vad fan? Kolla här, det här är enkelt. Kolla. Lalalala. Vill du se ett hack? Kolla. Glitch, kolla på mig. Va? Hur gör... Aha! Man ska klättra på väggarna. Men åh, jag failar. Det är ganska svårt. Kolla, jag gör det. I'm a boss. This rolling, that is it. You see me rolling. Kolla, Man måste gå på väggen för att klara det där. Ja, jag vet. Jag går för mycket mot väggen. Eller vatten. Jag är här borta, ser du mig? Men vad fan? Ser du mig här? Okej, man kan bara filma 10 minuter med den här hypercam bla bla. Kolla hur långt jag kommer. Ja, jag orkar inte titta. Nej! Men vad fan är det här för någonting? Det är svårt, det heter ju vatten rage. Ja, exakt, man får rage! Kolla! Jag går hela vägen på vatten. Det är för fitta. Det är så himla roligt. Ja, äntligen! Vad? Men vad fan? Vad fan? Jävla fucking ballehår. Jävla vattenbana! Ja, fan! Varför inte? Kolla hur långt jag kommer! Men du fan, jag kör fan inte den här. Så jävla, man får rage av den här jävla... Jag håller på att klara den! Det bitcha! Kolla hur långt jag kommer! Wow! Ser du mig? Ja, jag kan se dig. No, jag kommer klara den, jag kommer klara den. Jag kan inte se han, jag skojar. Jag kan se han är fan där nere. Du har tjejskin din bög. Yeah, jag klarar den. Men alltså, hur fan? Jag säger en pika som du ska gå in på. Wow! Den här är lång så att det kan vara roligt. Ja, men då kör vi för fan den bara. Vänta. Sen strax PK, join, och så vad fan är det för någonting då?
Fake har jag in vad då? 57. Jag ska bara titta hur länge det har gått. PK join 57. PK join 57. Aha, ja, jag ser dig. Men den här har jag kört. Ja, men den är lång. Det är det som är roligt. Jag ska titta hur länge vi har kvar att filma. Nej, inte Bandicam. Det har gått 10 minuter. Okej. Det var konstigt. Ja, då börjar vi. Har du gjort en ny? Ja, vad då ny? En ny video. Är den på? Den är fortfarande på. Det har gått 10 minuter och den fortsätter den. Lol. Du går fel väg. Jag vet, är den här då. Jag har bytt här. Ah, jag ramlar ner. Jag vet i alla fall. Alltså, det laggar så mycket när man filmar med hypercam. Mm, jag vet. Det är därför man ska ha F-effekt. Men vad fucking ass. Var ska man gå? Det går inte att spela med den här. Det, när man kör fan filmar med hypercam. Kolla hur långt jag kommer. Baduski! Jag kan se dig. Jag kom till checkpoint! Yay! Wow, vad coolt. Hej, nu måste jag se på här. Yay! I made it. Jag håller på att klara den här. Jaha, jag är här. Jag är ovanför dig. Jag ramlar ner. Ja, nej, åh, vilken ledning. Det laggar lite för att det är så mycket vatten. Nej! Vad sa du att? Jag måste röra vatten. Nej, där är vatten. Så, nu kommer jag till min checkpoint. Ja, jag klarade det. Jag klarade hela den här. Har du väntat på mig? Jag kollade. Titta här uppe. Ovanför dig. Här uppe. Kolla. Vänta på mig där. Jag ser där. Hej, Hitler. Ah, fel ansikte. Hej, Hitler. Jag är här. Ja. Ah. Ah, hej. Nu klarar vi den här. Nej, jag ramlar. Du måste röra vattnet där i början. Då kommer du till checkpointen. Ja, jag vet. Ja, jag har rört vattnet. Måste glida ner i det där hålet. Så. Vad hände? Ingenting händer. Det buggar. Jävla buggserver. Ja, nu. Men en kille står inne i mig. Nej, jag kom jättelångt. Nej. Jag börjar här. Tja. Nej, Robin. Fan, du stod i vägen. Jag kunde inte se. Men vad fan? Men, nej, nu laggar det. Alltså, den här servern buggar. Ja, men det är ju för att den där ägaren bor ju långt ifrån oss. Då är det bra. Då är det dålig mottagning. Ja, men det vet jag ju. Men alltså, för fan jobbigt. Åh, jag är bakom dig. Åh, nej, du förstörde nästan mitt hopp. Då hade jag fan blivit arg. Det är ganska bra att det buggar. Då kan man sailar just när det buggar. Då kan man ju bugga upp dit igen. Ja, jag klarade det här nu. Jag är här. Här är det svårt. Åh, kolla! Det där är jättesvårt. Du hade rätt. Det är jättesvårt, visst. Ja, du hade rätt. Åh, jag är här uppe! Kan du röra vattnet? Åh, nu är det här jobbiga vattnet. Jag förstår fan inte hur den här går till. Åh, jag gick fel väg. Tänkte väl. Nej.
killar där uppe. Hallå? Ja. Man får inte fejla där uppe i vattnet. Okej. Okay. Sen här kommer man till den här checkpointen. Nej! Jag var just vid sista steget. Är du... Aha, du fejlade i det där vattnet. Ja. Då kommer man tillbaks hit. Ja, det suger kuk. Men åh! Den här är jättesvår så. Ja, men... Kolla om det fortsätter filma. Ja, det fortsätter. Åh, jävlar, det är en filma. Nu är jag här uppe igen! Men herregud, Robin. Det finns ju fan ingen checkpoint här. Jag vet, det finns knappt någon checkpoint nu. Ja, nu förstår jag! Ja. Nu förstår jag hur den här... Nej! Lull. Loll, menar jag. Lull. Inte League of Legends. Lull. Jag är bakom dig. What the fuck? Nej, jag är här fuck. Uppe. Så den vi filmar den ju. Ja, ah, men vad? Ah, en kille står helt gå. Eller, det var en tjej. Nu är jag här uppe igen. Som du, men vad fasen? Dålig igen. Men åh Robin, nej, du förstör mitt hopp. Kolla mig, jag står här. Du strippar ju. Vad har du för huvud? Ja, men är det? Ta på dig huvudet. Men är det? Ja. Få se. Titta hit. Och vad fan. Skjut som chokladboll. Jimmy Swift. Lol. Kolla på mig. Men är det? Ja. Jag ska stänga nu. Vad fan Robin. Vad länge man hinner köra med dig. Tre minuter. Ja men. Oj, det är det. Jag måste kolla Idol. Måste. Vem sa att du måste? Vem då? Okej, men. Okej. Vi filmar mer imorgon. Så hej då.